sikt inomhus, så jag kastar inte så högt just nu. Okej. Okay, Oj, nej, det är lite. Gjorde jag rätt nu? Nej, nu var du nog lite för ivrig. Du ska inte snurra runt så där som du gjorde när du körde runt benen. Okej, men det här trycket som kallas korsett. Man gör såhär, kolla. Korsett. Sådär. Okej. Ett korsett. Alltså, runt. Alltså, men vad håller du på med? Ja, det blev en knut på den också. Vänta, det är anas inte. Jag kan fixa det. Så, okej, en minut. Nej, det... Men jag kan inte lära mig något svårt, riktigt. Ja.